vi har åkt på en, eller våra teståkare ska jag säga, har åkt på en ny skida här på skidtestet. Och glöm inte att prenumerera. Men nu har vi kört en klassisk skida från Nordic här, en Forcer. Men den har kommit i en ny, lite ny version och bredden 104, 179 centimeter. Den har du kört, Emma. Hur kändes den här skidan? Det här var en härlig skida. Jag tyckte om den här jättemycket. Vi försökte få med den ut i lite olika terräng. Dels pist, vi tog lite side hits, körde lite skog. Försökte utmana den lite och se så om den pallade trycket på alla områden. Och det tycker jag att den gjorde. Jag tycker att det här är en jättebra allround skida med fokus på freeride, tycker jag. Hur var den när du körde lite mer fart och stora svängar? Bra. Stabil. Och hur kändes den i de här sidehitsen och den varierande terrängen så att säga? Nej, men alltså, över förväntan. Jag tycker den var kul. Det kändes bra överallt, tycker jag. Grymt! Och vad blev betyget? Den står och väger mellan en 4,5 och en 5. Men det blir nog en 5. Woohoo! Härligt! Tack. Nu har du kört Nordica Enforcer 104, Olle. Vad tyckte du om de här skidorna? Oj, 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 oj. Vad tyckte jag om de här? Jo, de var grymma faktiskt. Vad är det för typ av skida skulle du säga? Här har vi den här allround-skidan som vi jämt snackar om. Som verkligen uppfyller alla kriterier som en allround-skida ska göra. Så jag är riktigt nöjd faktiskt. Och alla kriterier, vad tänker du då? Alltså den gick att blåsa på med full fart utan att den tappade stabiliteten. Liksom. Den var svinstabil. Den gick att karva i hög fart. Den gick att få den på riktigt bra sväng liksom i låg fart. Den är ganska mjuk i toppen och lite rocker så den var lättkörd utanför pisten. Där har du hela spektret helt enkelt. Och vad ger du den för betyg? Alltså, den är lite hård i tailen, så det gör att den blir... Jag är inte jättetung, så kanske de tyngsta åkarna kanske kör den bättre. Men ja, den kan bli lite seg, men det blir lite svåra förhållanden, lite trixig mellan träden. Då är den lite svårmanövrerad. Så alltså, hade jag fått ge den typ en 4,7 så hade jag gjort det. Men det är ändå typ bäst hittills, så jag får väl ändå ge den dagens första 5 då. Max, nu har du också kört Nordica Enforcer 104. Vad tyckte du om de här skidorna? Trevlig, allround, bra, kul. Ja, jag var ganska extas när jag kom ner efter första åket. Ja. Vad kände du då efter första åket? Vad hade du åkt för något och hur var känslan i kroppen? Känslan var att alltså under själva åket, när man lägger tryck, den svarar snabbt. Väldigt lekfull. Ja, den gjorde det jag skulle. Och den bjöd in till lek. Riktigt rolig skida. Ser du några... Du låter ju positiv. Ser du några svagheter i skidan? Olle pratade lite om att den är styv bak. Att den är lite hård i tailen. Och jag kan höra honom där. Jag kände lite samma sak. Men den är inte stor. Den negativa sidan av skidan. Den är inte stor. Den är väldigt marginell. Det är svårt att se fel i den här skidan. De har lyckats, Nordica, tycker jag. Den är väldigt rolig allround. Jag vill åka mer puder med den. Jag vill testa den mer i puder. Vi fick åka några svängar puder nu. Den gjorde jättebra jobb i pisten. Väldigt bra skida. Jag vill säga någonting negativt. Men det är svårt. Den har ju fått 5 och 4,7 som vi får och som segrades upp till en 5. Vad ger du den här skidan för betyg? Jag ger en 4,5. Jag hade velat ha... Kanske, den är ganska lugn. Jag hade velat ha lite mer skjuts ut ur svängen. 4,5. Ja. Svårt att få allt i samma skida, men tack så mycket Max. Tack. Nu står vi här med Claes från Nordica. Och vad är det för skida du står och håller i här? Vi vill presentera nästa års nyhet. Nordica Enforcer 104 Free. Som är en ny bredd på Enforcer-serien som har varit med länge och är väldigt välrenommerad. Så det här hoppas vi på ska bli nästa succé i Enforcer-linjen.
Har Enforcer-serien, har den gjorts om någonting? Är det bara en ny bredd eller har man konstruerat den på något annat sätt? Eller är det den klassiska konstruktionen? Nej, här har man gjort om. Det här är ju mer som 110-115 med bakdelen som är mer som en uppböjd. Och sen har vi fram här, har man tagit ner metallen lite grann och satt ett dämpande material, vilket gör att den blir lite mjukare fram, så den blir enklare in i sväng. Lite mer lekfull skida då jämfört med Pist och All Mountain skidorna kanske? Ja, precis. Och även de andra Enforcerna så blir det här lite mer freeride-känsla i den här, just för att den är lite mjukare fram och bak då. Vad är det för typ av skidåkare tycker du som ska titta på den här skidan? Det här är ju en klassisk perfekt säsongskida, eller någon som åker mycket, vill åka mycket utanför. Där man vill ha liksom lekfullheten, man vill både kunna åka i tajtare skog och på lite öppna fält. Liksom. Det blir lite surfigare känsla med just den här bakdelen som blir på den här typen av skida. Liksom. Och så den blir jätteskönt. Sen arbetar man ju jättemycket med just framdelen för att den ska fungera bra och för att den ska driva bra och även på hårdare underlag då. Hur, om vi pratar viktmässigt så här, är den, vad tror du, är det någonting som man kan, är det mest liftbaserad åkning eller är det någonting som du skulle rekommendera att man sätter på någon slags hybridbindning och kanske går kortare turer eller hela toppturer på? Vad tycker du där? Här har vi har ju dubbla lager metall fortfarande, ordentlig träkärna, så det är ingen touringskida på det sättet. Men däremot med en hybridbindning, kingpin shift liknande, så funkar det alldeles utmärkt om man ska gå kanske en timmes tur eller någonting. Men ska man gå mer på tur så skulle jag nog välja en annan skida. Det skulle jag helt klart göra. Men just som varje dagskida under en säsong så är det ju perfekt. Du, och lite mer kring radie och sådär. Är det en snabbsvängd skida eller är det lång radie? Vad har vi för liksom, mått och vad är tanken där? Vi har 18,5 meter på den här. Men i och med att vi har metall, dubbla lager metall i, så böjer den sig ju inte jättelätt, utan man måste ha lite kraft eller fart då. Det beror lite på vad man åker på. Men, så den blir ganska lång i svängen. Den blir inte super super rapp som en skida utan metall, utan här blir det lite mer. Man får dra på lite längre svängar. Liksom. Mer stora svängar än korta liksom? Ja, det tycker jag. Det beror lite på vad man jämför med, men lite större i alla fall blir det ju. Det är helt klart. Tack så mycket, Claes. Nu återstår bara en sak att säga, och det är ju vilken YouTube-kanal ska alla prenumerera på? Freeride, såklart. Och vet du var man klickar någonstans då om man ska prenumerera? Är det, vilket hörn tror du att man klickar i? Uppe högra hörnet vore ju perfekt. Nere till höger. Nere till höger. Där. Okej, okay, vi klickar. Tack så mycket. Tack så mycket.